Jag säger inte tyvärr på jobbet, inte för halv fem, alltså. Fyra lätt och samt och lite av det här. Hur många har du på nu? Det är lätt. Fine-tuner for that.
Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Opp. Du slet meg. Det var bare 4 du skulle ta. Ja. Ja. Takk fucking Gud for det. Opp, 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 opp. Ikke gi det. Opp.